Stina. Tjena Ixan. I den här videon tänker vi göra någonting som vi tycker kommer bli jättekul. Och det är någonting som är väldigt bra eftersom att det kommer bli väldigt positivt. Och vi gillar att sprida kärlek och sånt där. Exakt, det här är en video där vi kommer säga lite. Vi kommer berätta för er vilka youtubers vi tittar på, alltså vilka vi gillar. Vi kommer välja fem, vi har valt fem stycken youtubers var. Och sen helt enkelt ska vi bara säga vad som är, alltså vilka vi tycker om helt enkelt. Ja men exakt, och vi tycker att det här är så bra att kunna sprida positivitet och glädje, och vi vill enbart ha sånt på vår kanal, och då kände vi att den här videon är verkligen helt perfekt för oss. Och det var ju lite svårt att välja bara fem, men vi gjorde vårt bästa och jag känner mig supernöjd med de valen jag har gjort idag. Jag tycker att det var relativt, alltså enkelt ändå välja fem stycken. Alltså jag tittar ju på, alltså jag vill inte heller välja så här som vi tittar på gemensamt så, kände jag. Jag vill ta dem som, men som verkligen jag tycker om. Jo men exakt. Och jag tycker att du ska få börja berätta den första. Den första? Ja. Och det är någon som du inte är riktigt så här, så som jag tittar på ensam, om vi säger så. Och den första youtuber jag tycker är bra är Verse, och eftersom att han har mycket så här satir, mycket ironiskt, men jag gillar inte när det blir det här väldigt mycket det här personliga påhopp och sånt, men just satiren, det här roliga. Att kunna diskutera och vara allmänt rolig är det jag gillar med honom, så att säga. Okej. Okay. Mm. Och den första som jag har valt ut, som jag tycker väldigt mycket om, det är såklart Therese Lindgren. Alltså, Therese Lindgren måste ju vara den absolut mest glädjespridande här på YouTube. Alltså, jag tycker så mycket om att hon är så pass personlig, hon pratar om mycket intressanta grejer och hon gör så himla mycket för både klimatet och även för andra människor. Och jag vet inte hur många år jag har kollat på henne, det har varit väldigt många år och hon får en alltid glad. Så det är väl det jag tycker om väldigt mycket med henne, att hon är en så pass, alltså hon är så pass bra glädjespridare helt enkelt. Och jag har varit så himla tråkig att jag har varit samma person. Therese Lindgren. För kan du ta den nu då? Ja, men jag tar den nu eftersom att jag håller med dig om att hon är en väldigt positiv människa och får en glad och är en av de få youtubers liksom som man ändå kan, alltså, kolla en hel video på och bara njuta. Exakt, så att, ja. Och det betyder att det är min tur igen. Och den andra jag har valt, som jag tycker väldigt mycket om, är Mimmi Höglin. För att jag tycker att hon gör så fruktansvärt bra vloggar. Och jag älskar att kunna följa med i hennes vardag, för att hon har ju liksom barn. Och jag är ju, alltså jag älskar att titta på andras liv, speciellt när de har barn och sånt, för jag tycker att det är så fruktansvärt mysigt. Och ja, men hon är en stor inspiration i liksom mode och inredning och sånt där, och man får mycket bra tips av henne, vilket jag älskar. Och speciellt nu när vi ska flytta så är det helt perfekt att, jag menar, att få mycket inspiration till inredning helt enkelt. Och jag tycker att hon är, alltså hon är en så pass stark kvinna, hon gör så pass mycket och hon är så pass driven att, ja men, man blir liksom peppa och titta på henne. Ja men drivna människor, det är alltid roligt att titta på. Ja men exakt, så ja. Okej. Okay. Då är det min tur att ta nästa person, och det här är Anis Don Demina, som är en, alltså, väldigt rolig människa. Alltså, speciellt hans reaktionsvideos där han reagerar på olika program och sånt, som är väldigt roliga att titta på. För det är de videos främst med honom som jag tittar på och som jag kan faktiskt tycka är väldigt underhållande. Han har mycket glädje och positivitet i liksom, alltså, hans personlighet. Ja, alltså jag kollade ju aldrig på han förut. Och sen när vi flyttade ihop och sådär, och Victor kollar mycket på han, så har jag ändå kollat med han och sådär. Och jag tycker ju att, ja men, han är ganska rolig och sådär. Ja, han har mycket roliga kommentarer. Och sen har han alltid, när han väl har gäster, så är det väldigt roliga gäster han har med sig. Ja men precis. Och min tredje favorit, det är familjen Torsgården. Och, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Allting är bara så, alltså hon, jag vet inte, hon är också sån här glädjespridare. Och hon har så himla mysiga vloggar. Jag tror att hennes vloggar är mina absolut favoriter på YouTube, för att hon får dem så himla personliga, hon får dem så mysiga, och jag bara älskar liksom, alltså hennes liv, att hon lever på landet och man får hänga med på det, och alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag tycker bara att det är helt fantastiskt, och det är ett drömliv som jag, och jag vet att även många andra tycker, jag vet att många andra också har det. Jag älskar att hon är så positiv och driven som person, och man blir bara så glad. Liksom när hon har lagt ut en video, då är hela dagen räddad, så att ja, det är typ det jag kan säga om henne. Ja men hon är en av de youtubers som lever på landet, en av de få som gör det och visar upp det livet. Och visar upp liksom både bra och dåliga dagar, och det är det jag älskar. Det ska inte vara glamour och allt sånt där, utan det ska vara allt i ett, och det har verkligen hon. Ja.
Och min blir det fjärde. Mm. Ja, min fjärde youtuber är Manfred Erlandsson. Mm. Och det är för att alltså, han gör lite annorlunda videos för att alltså, han gör videos som är experiment. Sociala experiment ungefär, som man lever på en viss summa en hel vecka. Och lite sån här roliga, och sånt gillar sociala experiment och sånt. Mm. När man testar och gör olika saker som inte är så vanligt och sen uppmärksammar det. Som att leva på med en energidricka en viss vecka eller ja, men sådär. Ja, men det är faktiskt spännande att kolla på. Och det tycker jag är underhållande och väldigt spännande att titta på. Mm. Och min fjärde, det är faktiskt Moa Westö. Och hon är också en mamma. Alltså jag älskar kanaler som har barn och sånt, det kanske ni har märkt det. Men hon är i alla fall en mamma som också visar upp mycket av sin vardag med hur det är att ha barn. Och hon är också väldigt, väldigt bra på inredning. Och jag får mycket tips även där ifrån henne. Och jag älskar bara att, alltså hon har så skön känsla liksom. När man kollar på henne så blir man så glad. Och jag älskar liksom hennes energi och... Ja, men allt sånt där. Ja, därför så är hon en av mina favoriter på YouTube. Mm, okej, okay, okej. Okay. Ja, jag förstår det. Mm. Ja, det skiljer lite mellan dig och mig ibland. Lite olika intressen ibland har vi. Jag har typ bara sett dem som har barn. Min sista YouTuber är Viva La Julian. Som, vet du vem det är? Ja, vi har ju kollat på flera gånger. Ja, det har vi. Jag ska bara kolla så du var med. Det är i alla fall, han tar upp väldigt mycket intressanta ämnen, han har väldigt bra berättarröst, han går väldigt mycket in i ämnet som han pratar, han har väldigt så här, men han har en skön röst att lyssna på och han tar upp väldigt intressanta ämnen och diskuterar så här utomjordingar och men så här nyheter som artikel 13 och allt det här som skulle gå igenom. Och ja. Det är väldigt intressant och det är en sån där röst man kan bara blunda och njuta och lyssna på. Mm. Ja. Och min sista, alltså nummer 5, det är ingen mindre än Moa Mördres. Och jag har följt henne också så länge jag kan minnas. Och jag tycker att hon är, ja men hon är så en skön person, hon vågar vara sig själv och skiter vad alla andra tycker, vilket jag tycker är så fruktansvärt. Alltså det är så starkt och det är så himla bra och hon är en, ja alla de här är inspirationer för mig, men hon är verkligen en inspiration för att hon gör så mycket bra för miljön. För att hon har sån, också sån fin energi och... Ja, men jag älskar bara att kolla på hennes vloggar och sånt där, för att hon är så himla händig också tycker jag. Och det gillar jag, för att jag försöker bli mer händig och göra mer så här DIY-projekt och sånt där. Och jag tycker att hon gör ganska mycket sånt och det gillar jag. Mm, mm. Det här var alltså vår video för idag och jag älskar verkligen att kunna sprida så mycket kärlek och glädje som det bara går. Och därför så kände vi i alla fall att den här videon är klockren för just oss att göra. Ja, men vi tänker så här, vi vill ändå dela med oss vad vi uppskattar för YouTubers och varför vi delvis uppskattar dem och att det här är inspiratörer, alltså inspirationskällor för oss. Alltså vi tittar ju på de här ändå och ser upp till de här personerna. Jo, men precis, och det gäller ju, eller jag tycker att det är viktigt att ha någon som är en inspiration, någon man kan se upp till och sådär. Och de här människorna har jag följt ganska länge faktiskt. Alltså vi tar dem flera år och sånt där, vissa av dem och... Det är så himla kul att se hur de utvecklas och när man själv har börjat med YouTube så är det skönt att ha någon... Ja men man har ju lärt sig mycket av dem genom att kolla på deras videos, hur man filmar till exempel eller sådär. Så att det är jätteskönt att ha personer som man ändå kan följa och som man tycker om och sådär. Ja men exakt, alltså det är viktigt att ha en inspirationskälla att gå utifrån tycker jag. Inte kopiera vad folk gör men ha någon som man inspireras av. Ja men precis. Men det här var alltså vår video för idag och jag hoppas att ni tyckte om den. Så tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Glöm inte bort när tumme upp, klippa, prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då! Hej då!